In today's episode of Railers Play, the economy and politics. The household consumption needs to pick up. How to counter Germany's low growth. How to get the unemployment under control. Stick around for this interview to learn more. Det finns goda ekonomiska nyheter och det finns en hel del orosmoln som kommer prägla 2026, både i Sverige och i omvärlden. Så hur ska då näringslivet agera i en sån här situation? Ska man gasa eller bromsa? Ja, Railers Play har tagit hjälp av Alexandra Stråberg som är chefsekonom på Länsförsäkringar. Varmt välkommen till Railers Play. Tackar. Kul att träffa dig igen. Ja, men detsamma. Ja, du, om man inte vet vem du är, vem är du? Hur skulle du vilja beskriva dig själv? Nej, men som sagt, chefsekonom, sitter tillsammans med mina kollegor, försöker hålla koll på det som sker i världen, försöker förklara det som sker i världen, och det är väl det jag sitter med dagligen på Länsförsäkringar. Ja, och hur präglar det då dig om du sitter och har koll på siffror och trender och allt vad det är, nyheter och allt det där, och sen så kommer du hem och sätter på tvn eller sitter i bilen och lyssnar på radion. Vad tänker du på ett lite mer personligt plan om dramatiken i världen? Jag tycker nog att det är väldigt dramatiskt om jag ska vara personlig. Och när jag kommer hem och har suttit med det här hela dagen, då tittar jag helst på någonting helt annat. Körslaget eller något istället? Ja, någonting som är liksom en paus, helt enkelt. Nej, men jag fattar. Lite så är det för mig också. Du, vi ska ju prata om världsläget och hur det påverkar ekonomin och konjunkturen. Och det känns ju som att, om vi börjar med Sverige, så känns det som att vändningen är på väg. Vi ska prata mycket om det, men jag tänker ändå vi börjar med världsläget. För att 2025, det var dramatiskt på många sätt. Och tyvärr har ju 2026 börjat minst lika dramatiskt. Det som hänt i Venezuela och prata om, och från Trumps sida att ta Grönland och allt vad det kan vara. Och den världsordning vi är ganska vana vid trots allt riskerar att vältas. Hur påverkar den här osäkerheten ekonomin på lång och kort sikt, skulle du säga? Ja, man hade ju önskat att Trump hade tagit lite julledigt. Ja, det gjorde han inte. Och om vi tittar på det han håller på med nu, för jag tycker att det är viktigt att ändå så här, om vi ska generalisera så tänker jag att det finns 3 skäl. Det ena handlar om säkerhetspolitik. Det andra kan handla om råvaror. Och det tredje kan handla om territoriell utvidgning. Och de där 3 kan ju också hänga ihop. Men det är det vi ser med Venezuela. Det är det vi ser med Grönland. Och nu pratar han också om Kuba. Han pratar om Colombia. Han pratar om Panama. Till och med Mexiko. Så att det kanske är början, skulle jag vilja säga. Men om vi då tittar på påverkan på ekonomin då. På kort sikt så kan man ju tycka att det här borde hänga ihop med finansiell stabilitet eller marknadernas rörelser som börsen. Men det gör inte riktigt det. Utan nu har vi sett ganska stora händelser och över tid så har ju börsen faktiskt gått uppåt. Så att den korrelationen är inte jättestark på kort sikt. Nej. Tittar vi på längre sikt, då kan det finnas en sån korrelation. Därför det är klart att det här påverkar företags vilja att investera, göra satsningar etc. Så att på lång sikt tror jag ändå att ökad global osäkerhet betyder något lägre tillväxt. Men jag tänker ändå alltså att vad det gäller då ekonomin, kan man säga att den anpassar sig till oro, eller finns ekonomin ständigt på helspänn numera? Eller, ja, både och kanske. Ja. Jag tycker att det här globala oron som vi har haft nu hela 2025 och som fortsätter in i 2026, den har ju visat att det krävs ganska mycket för att börsen ska liksom röra på sig. Så att här ser vi att man har vant sig vid, liksom den totala oron och osäkerheten har blivit den nya normala. Däremot så tycker jag man ändå är på helspänn. Det vill säga det är väldigt stort fokus när det händer någonting. Och då kan det få en liten effekt, men så hoppar det ganska snabbt tillbaka om man inte tycker att det var tillräckligt stor effekt. Nej. Alltså sen finns det ju andra orosmoln också. Jag tänker på en eventuell AI-bubbla som det har pratats om. Den ekonomiska utvecklingen i USA då, som står ständigt i fokus. Det är ju räntan, inflation, tullarna som lanserades förra året. Och så vill inte riktigt vändningen infinna sig i Tyskland än så länge. Ett land som Sverige är väldigt beroende av vad det gäller export och sådär. Så det finns ju andra orosmoln också. Ja, det finns ingen brist. Det finns ingen brist på orosmoln. Du har att göra liksom. Ja, men jag har att göra. Ja. Men alltså, vad säger du om de sakerna då? Kommer de lite i skymundan på något sätt med det som händer just nu i alla fall då?
Nej, egentligen inte. Jag Nej. tror att den amerikanska ekonomin är ju i fokus trots allt. Därför att vi ser en dämpning där. Tyskland, superviktigt för Sverige. Och tittar vi på den här AI-bubblan, då är det klart att man ska hålla ögonen öppna. Därför att det är klart att vi förstår att AI är någonting som är här för att stanna. Men frågan är om de här företagen är övervärderade. Och inte nog med det, kolla hur stor andel av amerikansk tillväxt som ligger i investeringar i AI. Så skulle det ske någon justering där så skulle det få stora effekter. Så att alla de här sakerna kan påverka. Jag är mindre orolig för inflation och ränta i det här läget. Men du, alltså, då är du lite roligare i alla fall att säga att vändningen på något sätt verkar ju ha kommit till Sverige igen efter flera sega år egentligen. Alltså, vad beror det på att det vänder i Sverige nu då? Ja, men man kan säga att det är framförallt 3 saker. Det är stigande reallöner, alltså att lönerna har ökat mer än inflationen. Det är en låg ränta och det är de här stimulanserna som kommer nu. Och det här ökar liksom köpkraften för hushållen. Så det här hjälper till återhämtningen. Och sen en viktig faktor har varit tid. Det har tagit väldigt lång tid. Ja. Men nu är vi faktiskt framme i en tid när hushållens plånböcker kommer att bli tjockare på riktigt. Så nu tror vi att 2026 blir ett riktigt bra år för Sverige. Och inflationen fortsätter sjunka som du var inne på. Och sen är det valår också. Mycket valfläsk skyfflas in. Ja, det brukar vara ganska mycket glass och ballonger till alla sådana här tider. Och det har det ju varit också. Vi har sett en enorm stimulans i budgeten nu av regeringen. Och det har ju skett kanske av 2 skäl. Ett, såklart för man vill dra ur ekonomin ur lågkonjunkturen. Men också därför att det är valår. Och det är klart att vi kommer se mer av det framåt. Men alltså, oron för Tyskland då, det vänder inte riktigt där. Vi är beroende av Tyskland. Samtidigt som Sverige brukar säga att Sverige är en liten spelare, exportberoende och så vidare. Hur påverkas det om vi då säger att det börjar vända i Sverige? Alltså, så har vi allt det här orosmomenten runt om oss så att säga. Nog fasiken måste vi påverkas av det också. Absolut, men nu har vi ju haft ett problem kanske där. Faktiskt exporten har gått helt okej, men den inhemska efterfrågan har varit extremt låg. Och om vi då får upp den inhemska efterfrågan, för det är trots allt så att hushållens konsumtion, det utgör ungefär hälften av BNP. Så det är därför det är sånt fokus på det. Okay, så att det är trots allt en otroligt viktig nyckel framåt. Och då är det köpkraften som är viktig. Att vi känner att vi har fått mer plånböckerna och kan handla. Men när skulle du säga, för att det är ju jättebra nyhet att du står och säger det här och det hör man ju på andra håll också. Men när börjar konsumenten och kanske även företagen faktiskt märka att den här vändningen är här? Ja, alltså inflationen, det borde vi märka redan nu. Räntan, det märker vi av löpande. Vi har en väldigt låg ränta om vi tittar på historiskt. Väldigt låg. Vi har en inflation nu som är nere runt målet på 2%. Och vi har ett antal stimulans- eller skattesänkningar som kickade in vid årsskiftet. Och sen har vi den här momssänkningen lite senare i vår. Och alla de här sakerna kommer att göra att de här plånböckerna... Så vi ser faktiskt när vi tittar på de här siffrorna att konsumenterna blir mer positiva. Och blir de mer positiva, då brukar det översättas till att man kommer över den här pucken. Och vågar att gå från att bara spara till att också konsumera. Gäller det tankesättet även företagen? Ja, det är ju en förlängning av det. Det är klart alltså att det är så. Industrin och näringsliv det är och ju, så vidare. Absolut, det är ju tanken att om du har 45% av BNP som har stått stilla och nu kommer igång, så är det klart att det får spridningseffekter till resten av ekonomin. Och sen har du de här stora försvarssatsningarna, trygghetssatsningarna. Nu har vi ett maxat ekonomiskt paket. Så att det är klart att det kommer ge effekt, men vi kan inte vänta oss en effekt nu. Nej. Utan det tar ju lite tid. Man får ge sig till 12 månader till kanske. Det kommer bli ett bra år, så får vi säga. Gillar du intervjun? Är den spännande? Hoppas det. Du, ett sätt för dig att få reda på när nya Railers Play-avsnitt släpps, det är att prenumerera. Så gå in och gör det med en gång, så löser du det problemet. Kommentera gärna också, eller sprid intervjun till dina kompisar så blir vi ännu gladare. Du, vi finns ju också som podcast och då heter vi Nytänkarna och då hittar ni oss bland annat på Spotify. Ja, då vet ni massa nytt nu här. Gå in och kolla på intervjun igen nu. Men du, sen har vi då en sak, ett stort orosmoln även i Sverige, förutom då allt andra runt omkring, och det är ju den höga arbetslösheten. Det är väl 500 000 svenskar som går i arbetslösa. Ja, det här är stökigt. Därför att en del av de här människorna är ju konjunkturellt arbetslösa. Det vill säga de har blivit arbetslösa på grund av att vi har haft det tufft ekonomiskt.
det största problemet är de som är strukturellt arbetslösa. Och det är de som är alldeles för långt ifrån arbetsmarknaden, som inte har den kompetensen som arbetsgivarna behöver. Och det löser vi inte genom högre tillväxt, utan det måste man försöka lösa på något annat sätt. Och det är ingenting nytt. Det här var från förra regeringen och regeringen före den har haft samma problem. Och vi har inte kunnat lösa detta. Det är ett större problem. Men det undrar mig då, alltså det upprepas så att vi måste få ner arbetslösheten och ändå så ligger den kvar här och liksom, det rör sig inte jättemycket, snarare uppåt och neråt i så fall. Men vad krävs för att den ska sjunka drastiskt då? Ja, men arbetslösheten måste vi också komma ihåg att det är vad man kallar, det kommer ett fantastiskt nationalekonomiskt begrepp som heter sencykliskt. Sencykliskt? Ja, dagens ord. Ja. Och det har att göra med att arbetsmarknaden reagerar sent i en konjunkturcykel. Så när jag står och pratar här att nu kommer tillväxten komma igång, nu kommer liksom hjulen börja rulla, då tar det ett tag innan arbetsmarknaden reagerar. För det tar ett tag innan företag vågar tro på detta och tänka att men jag vågar anställa, jag vågar liksom investera, jag vågar utöka. Och det tar ett tag, så att arbetslösheten tror vi kommer sjunka något i år. Men den kommer fortsatt vara hög, men sen kommer den fortsätta sjunka nästa år. Så att då vill man liksom se att det verkligen har vänt och inte bara signaler på det, utan för att våga anställa. Och det är på samma sätt som om det går dåligt. Det första du gör, det är ju inte att avskeda massa människor. Nej. Utan du kanske drar in på konsulter, du kanske drar in på timmar eller vad du nu gör innan. Så det tar tid, både upp och ner. Men problemet med en hög arbetslöshet under en längre tid är att då är det många som har varit borta från arbetsmarknaden under en längre tid. Alltså långtidsarbetslöshet. Och de är svåra att få in väldigt mycket svårare på arbetsmarknaden. Absolut. De tillsammans med de här som inte har rätt kompetens är mycket, mycket svårare att få in. Och jag tänker framåt. Du kan ju tänka på potentialen. 500 000 personer som skulle kunna jobba. Ja. Och då måste vi tänka brett och fritt. Då måste vi kommer behöva alla då. Ja, och så pratas det om att vår befolkning blir allt äldre och vi måste få in många i serviceyrken och allt det där. Och det är trögt liksom. Men vi får väl hoppas att det börjar vända ordentligt det här året. Jag tror att det här är ett grupparbete för arbetsgivare och arbetstagare. Men alltså, en annan grej som jag tycker också är ganska oroande, det är mycket som är oroande, men det är ju det att om man tänker hållbarhet, är ju rätt tydligt att fokus på hållbarhet det har flyttats till andra saker. Vi pratar om AI, vi pratar om enorma försvarssatsningar som också måste göras. Men det verkar ske på bekostnad av hållbarhet. Och det är också Trumpen igen då på något sätt som har spelat ner hållbarhet och vill satsa på annat. Och det läcker ju ut runt om i världen. Hur ser du på det här? Att liksom, för det har ju också varit en stark drivkraft även kommersiellt att man vill satsa på hållbarhet, att det fanns lönsamhet i det. Ja, och det tror jag fortfarande att det finns, trots allt. Men däremot så tänker jag att när företag och när hushåll har det tufft, då minskar det här perspektivet. Då är det mer fokus på nuet och då handlar det om att klara av de dagliga uppdragen. Det operativa arbetet, kostnader, kunder, fokus på marginaler, leverantörer etc. Och då blir de sakerna som du kan vänta med, då lägger man dem liksom åt sidan. Så det här tror jag är liksom en låg konjunktureffekt. Och sen har vi den här mer politiska effekten av Trump då, som inte är perfekt därför att andra länder tänker att jag följer efter. För att oavsett vad vi gör så gör inte det här att problemet försvinner. Nej. Utan problemet kvarstår. Vi behöver fortsätta sätta fokus på detta. Men jag tror att när du sitter där med en plånbok och så har den här listan på saker du kan göra på nationell nivå till exempel. Då i dagsläget så ligger till exempel försvar och trygghetssatsningar. De ligger liksom 1 och 2 trots allt. Samtidigt är det ju, vi pratar ju, alltså det är också omställning. Det pratas om ny kärnkraft och det pratas om mycket grönt stål och annat och sådär som är stora jättehållbarhetssatsningar. Och som är liksom en del av det nya Sverige på något sätt liksom. Det känns ju inte som att man kommer sluta med det heller. Alltså grön energi, alltså varför ska man sluta med det? Nej, men absolut. Nej. Och när vi pratar om energi så handlar det inte om vilket energislag ska vi ha, utan vi behöver allihopa. Och det förstår ju alla. Hela AI-satsningen vilar på att vi har energi. För det tar massor av energi. Så att frågan har inte försvunnit, men fokuset har minskat. Tyvärr. Ja, och då blir ju fokuset på olja också lite märkligt. Med tanke på dels är det ganska billigt med olja, men det pågår ju ändå en förflyttning från olja till grön energi. Och det gör det faktiskt även i USA, oavsett vad Trump säger. Ja, och i Kina.
Det också. Så det händer ju grejer. Ja. Och man får inte glömma heller att, men om vi säger så här då innan vi slutar, du ska få ett par frågor till, men det är också viktigt att plocka de här positiva lapparna som flyger omkring i världen. Vad skulle du vilja lyfta upp då? Att det ändå finns lite positiva saker. Ja, att det vänder i Sverige är en sak, det har vi pratat om. Men så tänker jag samhörighet i Europa. Det tycker jag är en viktig sak. Att vi inser att vi måste faktiskt, det här var sparken i ändan. Jag tänker också att det är perfekt att vara Sverige i det här läget. Därför vi är stabila, vi har institutionell stabilitet, man kan lita på oss, vi har en självständig riksbank, vi har processer, vi har lagar som följs etc. Vi är stabila. Så att kom igen, investerare, forskare, studenter, ni är välkomna hit. För här funkar det faktiskt. Och vi är fler sådana länder. Och sådana länder tycker jag ska hålla ihop. Och det ser jag mer av. Så det hoppas jag på. Bra. Du, sista frågan då. Vad krävs då? Par, tre grejer som krävs för att det ska bli ett bra 2026 i Sverige och kanske i förlängningen i världen också då? Ja, men det är ju att för Sveriges del så handlar det om den här återhämtningen. Det vill säga att hushållen kommer igång, känner sig trygga, vi får igång tillväxten. Tillväxten är det bästa krismedlet du kan ha, oavsett vilken kris du än må möta. Sen Tyskland, om de kan få ordning på sin ekonomi, de är navet i Europa. De är tillväxtnavet för så många andra länder. Så Tyskland behöver funka. Men det stora frågetecknet då i det här läget, det kan vi inte komma undan. Och det är USA. Både ekonomiskt och politiskt. Ja, nej, det går inte att komma runt på något sätt. Nej. Tyvärr inte. Nej. Ja, du, tack snälla för goda råd och bra analyser. Och det finns ju både bra grejer och en hel orosmoln som jag inledde med att säga. Och så är det ju. Vi får väl vänja oss vid det på något sätt, eller hur? Ja, det är det nya svarta. Ja. Alexandra Ståhlberg, tack snälla för att du var med i Relais Play, alltså chefsekonom på Länsförsäkringar. Titta gärna på intervjun och sprid den så blir vi jätteglada. Och vi finns ju också som podd och då heter vi Nytänkarna. Tack för att ni kollade. Vi ses snart igen. Hej då!